ljudallergiker nämligen. Hörrni, fantastiskt trevligt det här. Innan hade jag lite ångest för att stå här. Men det har blivit faktiskt trevligare för varje år. Och nu har ni då gått i skolan 12 år. Ni har knappt 5 minuter kvar innan ni ska rusa ut härifrån. Först vill jag då ta ett litet upprop här närvaromässigt. Vad jag har förstått, det är ju en klass där vi inte har sett på rätt tag. De heter I10A. Är de här? Det är fantastiskt. De har kommit. Tack så mycket. Den här närvaron har jag inte sett på länge. Det är fantastiskt. Har vi klass I10B här? Där är står ni. Okej. Vad trevligt. Jag hade satt lite lappar här nämligen, men det spelar inte så stor roll. Huvudsaken att ni är här. Har vi klass IB10 här? Här har vi trevligt. Har vi klass ES10A? Jag hoppas ni har ombyte. Vi ska ut i skogen snart. Har vi klass ES10B? Har vi då slutligen klass ES10C? Underbart! Nu är det så här då. Gillar ni allsång? Ja, det är det värsta. Då kör vi den här, för den kan ju alla. Den ligger väldigt väl i dessa tider, skulle jag vilja påstå. Den går så här. Rai, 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 rai. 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 Åh, August! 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 Det är bra, det är fint. Hörrni, nu är det så här att nu ska ni strax trampa ut här till nära och kära. Ni vill göra den här raketen, det är det ni vill göra. Kommer upp mig. Vänta lite, vi har inte räknat ner ännu. Vänta lite, det är några sekunder kvar. Backa, Kungsbacka. Kom igen! Kom igen bakåt här, kom igen, vi ska inte ut ännu. Vi ska räkna ner från 60 också. Men vi tar en liten raket nu då. Hej! Kom igen och samma på det då. Ja, jobba på. Mera, kom igen. Eftersom vi ska nu alldeles strax. Då vill jag ha alla i sikte här. Backa lite ni snälla. Inte Kungsbacka som vi brukar säga på västkusten. Ja. Hörrni, jag skulle vilja säga så här också nu då. För att som jag sa, vi syns inte mera nu. Kanske i någon ICA-kö i Borås med 2 snoriga ungar någonstans. Träffas vi nästa gång. Visa nu vederbörlig respekt till den du möter där ute, oavsett hur han eller hon är klädd. Visa varandra respekt, det är bra om ni har med det. Det är svårt att ändra ett första intryck nämligen. Det är viktiga grejer att ha med sig. Och grabbar, ni som gifter er, ni får den osäkraste sömnen i byn. Vad så ni vet. Nu tycker jag vi gör så här att enligt traditionsenligt mönster nu så ska vi då räkna ner från 60 till 0. Är ni med nu? 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46,
45, 44, 43.